Tjena och välkommen till ett nytt avsnitt av DG Solfilm. Jag vet att vi har varit skitdåliga på att filma filmer, men jag vet att ni uppskattar det också, så att vi ska försöka bli lite bättre på det. Ja, då har vi ett nytt projekt inne nu. Det är en ny Camaro. Och på den här så blir det stenskottsfilm, motorhuv, front, båda skärmar, lysen och speglar. Så jag tycker att vi kör igång direkt, för att vi har jättemycket bokningar, så vi måste ligga i ganska mycket nu. Då var bodyfensen klar. Vi har gjort huven, fronten, två skärmar och speglar. Det har varit riktigt, riktigt bra. Om du går fram och tittar nära, så kan man ju se hur optisk den här filmen är. Hur grym som helst. Så kommentera vad ni tycker här nere. Vad ni tycker om färgen på bilen, med bodyfensen på och allting. Jag tyckte att det var riktigt bra. Så ses vi i nästa avsnitt.